mina vänner där ute. Jag heter Tomu, men det visste ni säkert redan om, för många av er kollar säkert mina videos varje dag. Jag vet om det, för att det skriver ni i kommentarsfältet. Och det ska ni veta, kommentarsfältet är ett bra ställe att skriva på, för jag läser det oftast. Vi ska spela ett spel som heter Tower of Hell, alltså helvetets torn. Nej, och ni ser redan nu varför det heter helvetets torn. Jo, det är nämligen så här att ni ser en klocka här uppe. Nej! Ni ser en klocka som räknar ner. Nu är det 2:40 kvar. Och det är den tiden vi har på oss att klara av den här på. Men att klara av den här banan. Och efter den här tiden har gått ut så kommer det bli en ny helt random bana. Och ni kan även se på höger sida här. Så ser ni, nej, där blir det. Så ser ni en massa gubbar som håller på att gå upp och ner sådär. Det visar exakt hur långt varje person har kommit. Och tyvärr så är det så att om jag skulle ramla ner nu, som jag gjorde nu, då måste man börja om helt från början. Whoopsie daisy. Okej, som ni kan se, de allra flesta är kvar på botten. Det är där de flesta håller till, va? Oj, vad svårt det är att se. Alltså, ser ni, det är jättesvårt att se alla de här, vart allting är någonstans, eftersom att det är samma färger. Okej, vi har kommit till ganska högt upp nu. Ni kan se det här på listan också, att jag är en av de som... Nej, jag såg inte det där! Åh, det var laserstråle! Åh! Okej, det är bara börja om då, antar jag. Det är bara att vara glad, det är bara le. Jag är inte ett dugg arg nu, absolut inte. Det är bara le, det är bara le. Och låtsas som att allting är jättebra. Okej, vi har bara en minut på oss nu att ta oss till toppen. Så det betyder väl att vi måste Nej! Vi måste försöka skynda oss här. Skynda upp igen, en minut. Wow, okej, ni kan ju se här, om man kollar rakt upp. Det är ganska långt, vi har inte kommit någon vart alls nästan. Vi kommer upp till de här laserstrålarna, så det är en bit kvar. Vi får se, 40 sekunder. Vi kanske får sikta in oss på att klara av nästa bana istället, för det känns som att den här banan blir lite svår att klara nu. Upps, och så upp. Vi försöker hålla lite fart nu. Wow. Nej! Wow, okej, okay, då har vi en ny bana här och alla är supertaggade på att springa upp. Ser ni, alla är jättetaggade. Men vi ska se hur ser den här ut. Wow, okej, okay, det är massa saker som rör sig nu. Det här ska bli väldigt spännande att försöka se på. Vänta, jag kommer inte ens upp på första platån här. All right, all right, all right. Åh, nej, de här snurrar ju. Åh, nej, vad jobbigt. Åh, nej. Fan, vi har ett nytt försök här. Okej, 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 okej. Jag är med, jag är med, jag är med. Okej, okay, nu går det väldigt bra här. Jag tror jag hittar. Nej, jag gick åt fel håll. Håller man fart så går det bättre. Okej, såg ni? Håller man fart hela tiden och bara hoppar, då går det mycket, mycket snabbare. Eller går lättare då. Varför dog jag? Vänta, jag måste kolla här, varför dog jag? Jag typ hoppade på någonting och dog. Vad tusen kan ha varit? Det var ju där uppe jag dog. Vad kan ha varit, mina vänner? Nej, jag dog igen. Vänta nu. Okej, det är den gröna där. Det är den som gör att du dör. Ser ni? Alla, okej, varför dör folk där? Vad är det som händer? Okej. Men så! Jag fattar inte. Det är bara 3 minuter kvar nu och jag har inte ens kommit förbi första stora hindret där. Yes! Okej, okay, så vi klarade av dem. Vi ska se här. Okej, okay, det verkar som att det är de här som lyser här. Det var den jag dog av kanske. Det var den jag hoppade emot. Så vi ska se här. Just nu är jag näst längst upp. Det är någon person som är jättehögt upp. Det är en som nästan är vid målet nu. Men vi ska se här. Är det de som lyser man ska hoppa på eller de man inte ska hoppa på? Vi ska se. Jag testar att hoppa på den som inte lyser. Wow. Okej. Snyggt. Okej. Jag tror jag har koll på det här. Kanske. Jag är inte säker. Wow. Jag hoppar bort dit direkt. Snyggt. Okej. Okej, det gäller att vi inte touchar de som är ovanför oss också. Nej! Okej, då har vi en ny karta. Okej, då ska vi se vad det här är för stort karta. De verkar röra på sig, de där platåerna. Det skulle bli väldigt intressant. Jag känner så här att okej, man flyger upp i luften. Det är det de gör. Ser ni, de skakar till så man flyger upp i luften. Och man får inte röra kanterna. Okej. Okej, kör vi nästa gång. Det är jättesvårt att veta vart man ska landa, hörni. Okej. Vi ska upp här. Yes, en till. Vi klarar det. Yes, och så upp till den här lila här nu. Woohoo, baby.
Okej, okej, vänta nu. Var ska vi nu? Ska vi hoppa upp här? Det ska vi göra. Wow, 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 wow. Okej, jag vill inte att någon ska putta ner mig nu. Det hade varit lite jobbigt. Där hoppar vi. Och så hoppar vi upp lite till. Okej, vi har kommit en bra bit nu på det här tornet. Vi ligger nästan först. Observera, nästan först. Vänta, vänta nu. Vänta, va? Hur ska det här gå till? Hur tusan ska det här gå till? Wow, wow, wow. Okej, du tjejen. Putta inte ner mig nu för tusan. Då kan vi dö. Vi kan båda dö då. Wow, okej, okej, okej. All right. Vänta nu. De som lyser här, är de farliga eller? Okej, jag går upp här, tror jag. Eller, jag vet inte riktigt vart jag ska. Där är vi i alla fall. Oh, de här som lyser. Ska vi gå på dem eller ska vi försöka undvika dem? Jag vet inte riktigt. Ser ni, vi är högst nu. Jag är den utav de som är högst upp. Och vi ska se den här tjejen här, vad hon gör. För hon ligger under mig. Ska vi försöka gå på dem där? Det känns som vi ska över dit. Oh, jag förstår. Okej, vi ska på den där sidan. Så vi testar gå ner igen. Kan vi? Oh, nice. Okej, vi testar på bakåt. Okej. Då är vi tillbaka här. Och då gör vi så här att vi hoppar upp på den här sidan istället. Hoppa. Så ja. Oh, så exakt så ska vi göra. Och jag tror att vi är framme där. Och då ska vi inte bli träffade av. Jag vet fortfarande inte om man ska undvika de här kuberna. Nej, okej, man skulle undvika dem. Åh, jag måste börja om från början nu hörni. Jag måste börja om från början. Rackarns bananen. Det bara flyger kroppsdelar överallt. Det här är inte fräscht. Det här är inte trevligt någonstans va. Okej. Ups, vi tar samma väg som vi alltid har tagit. Det känns som att tar vi samma väg, då liksom har vi gjort det förut. Vi har lite bättre känsla för vart man ska hoppa och så vidare. Och bara så ni vet, det är inte jag som styr när den här ska hoppa. Utan det är, den hoppar av sig själv så att säga. Wow, wow, okej. Snyggt. Okej. Okej. Är det några såna här kuber här? Nej, det verkar inte som det. Det är nästa steg som blir jättesvårt. Vi måste hålla koll på kuberna som sagt. Jag hoppar ner här. Kanske blir bra. Okej, okay, går tillbaka. Ser ni, folk dör överallt. Det är så farligt. De här kuberna är så otroligt farliga. Jag måste bara kolla hur det funkar. Den där går förbi nu, den där går förbi nu. Det verkar som att de kommer i olika farter också. Jag testar hålla fart nu. Jag testar. Jag är allergisk mot att dö, tror jag. Allergisk mot att dö. Okej, vi provar en sista gång nu. Och kan vi ta båda på en gång? Nej, det kunde vi inte. Okej, vi testar nästa bana istället. Det här var ju värdelöst. Okej, så då är det bara 10 sekunder, eller 7 sekunder kvar till nästa runda. Och nu är jag supertaggad, nu ska vi klara av det här. Hej Tommy, kan inte jag få prova? Vadå, vill du testa det här? Okej, vad tycker ni? Ska han få testa spela den här rundan, eller? Okej, vi låter väl ödlan ta över då. Ödlan tar över. Okej, egentligen skulle jag vilja ha min egna Roblox-karaktär, men det har jag inte just nu. Så därför kommer vi göra så här. Att det Tommy glömmer bort är att fokusera på de positiva delarna av hoppandet. Det gäller alltså att hoppa rätt. Det gäller också att hoppa smart och det gäller att hoppa snyggt. Den här banan körde ju Tommy i början. Och han gjorde det stora fel hela tiden att han fokuserade på att det var svårt. Fokuserar man istället på att det är lätt så går det också. Okej, vi börjar om. Som jag sa, det gäller att fokusera på de positiva delarna. Och just nu de positiva delarna är att man måste försöka hoppa i rätt läge. Okej, det är inte så himla svårt egentligen. Utan man måste bara ha tunga rätt i mun och försöka ha kul medan man spelar. Precis så där. Så nästa steg är att vi ska försöka hoppa på de här runda sakerna som rör sig. Och de är väldigt luriga. Ni ser, jag ramlade ner direkt. Men man ska inte vara negativ. Utan man ska försöka hålla positiviteten framme ändå. Då försöker vi igen. Vi hoppar lite till. Och det gäller att hålla fart och se det positiva. Precis som alltid. Nu är vi uppe i nästa nivå. Och nu blir det väldigt svårt ska ni veta. Vi ska upp här först och försöka undvika de här lasersvärden. Det här är väldigt, väldigt avancerat. Och det gäller att hela tiden se vart man har de här lasersvärden. Den där missar vi och den missar vi också. Och där är vi framme. Se så lätt det är! Då ska vi bara hoppa på de här platåerna. Och här gäller det att verkligen träffa dem. För att de är väldigt små och väldigt lätta att missa. Oj, där höll jag på att ramla ner. Som vi kan se nu så är det bara 50 sekunder kvar. Och vi är väldigt nära målet. Så det gäller att vi skyndar oss. Just nu är vi näst först. Oj! Nej, tyvärr så kunde vi inte spela klart den banan eftersom att tiden togs ut. Men, där ser du Tommy! Allting går mycket lättare om man håller lite positivitet i kroppen. Okej, tack så mycket. Jag måste faktiskt säga det, Ödlan. Att
Det var väldigt bra gjort av dig. Du klarade verkligen av det där mycket bättre än jag gjorde. Och det ska du bli cred för, absolut. Tack, absolut. Tommy. Men jag tänkte, det var länge sedan du flög, va? Åh, ja! Mm. Jo, det är dags igen. Kom nu, du vet att du vill. Jajamän, då kör vi! Ödlarna flyger! Wow, okej, okay. Hej då Ödlan, vi ses sen, tack för att du ville vara med i den här videon. Nu ska vi se här, har vi spelat den här banan tidigare? Nej, det har vi inte gjort, man kan så välja två vägar här verkar det som. Och vi ska försöka göra det som Ödlan sa, att hålla positivitet i kroppen, att vara glada, att vara positiva. Vart är nästa? Wow, sånt där nu. Den här ska vi åka med, okej, den snurrar också. Och räckar på någon, det här är väldigt knepigt. Okej, det där var ganska lätt. Vi fortsätter. Det kommer massa såna här. Nej. Jag hatar dem där! De glödande kuberna! Jag måste ha bättre koll, Tommy. Man kan hoppa upp här också. Man kan ta en annan väg upp. Vi testar den andra vägen nu. Det var coolt. Att man inte bara behöver ta en väg, utan att man kan ta flera vägar. Så. Och så hoppar vi vidare. Underbart, Tommy. Jag är full koll, det är inte alls så att jag har tur. Men jag måste säga det att Ödlan har rätt. Har man en positiv känsla i kroppen, då är det mycket lättare att kunna åstadkomma saker här i livet. Men vänta nu, vi är tillbaka på samma ställe. Den där vägen var ju mycket svårare, tycker jag. Vi provar på hissen här. Okej, alright. Kommer den här börja snurra snart då? Va? Nu snurrar den inte alls. Det var konstigt, eller hur? Okej. Vi ska se här, hur kommer kuberna? De kommer lite då och då, så att säga. Okej, jag hänger med. Jag förstår. Jag provar upp. Döda mig inte, varför går jag därför? Okej, mina vänner, det var jätteroligt att spela det här spelet. Har du klarat av en bana i det här spelet någon gång? Lämna en kommentar i kommentarsfältet. Och vill att jag fortsätter nöta det här och testa olika banor, så lämna också en kommentar där vad du tycker om det. Tusen tack för att kolla på den här videon, så ses vi nästa gång. Ta hand om er och tjingling tjong.